God morgon och välkomna till en ny video på min kanal. Hoppas allting är jättebra med er. Jag är så taggad för den här videon och jättespänd. Det är nämligen så att den här videon är i samarbete med Chiquelle. Och jag tänkte, visst ska jag beställa hem lite kläder. De har ju alltid fina grejer, så kan jag visa er och så. Men så kom jag på en mycket roligare grej. Det är nämligen så att min kille ska bestämma mina outfits i 7 dagar. Shit. Oj, oj, oj. Det ska bli spännande, va? Men det är faktiskt du som är bäst på kläder av oss två. Ja, det vet jag. Inte tjejkläder. Nej, okej, inte tjejkläder, men du är mest intresserad av. Jag bara gillar att ha fina. Om jag är så bra, det vet jag inte. Men jag gillar att ha fina kläder, men ja. Varför inte jag fått fråga? Varför är det samma sak som mig? Så behöver du inte snå om liksom var i det. Är det min stil, eller? Tror inte jag att vi har sett när vi har kört stylingkampen, eller? Mm. Om du vill ha snygga kläder, kommer du till mig nästa gång. Jag hoppas att det är sommarkläder för att det är typ 22 grader ute. Du kan vara lugn, jag ska vara snäll. Så det är ju jättevarmt ute och vi hade planerat att paddla kanot idag, vilket är så jäkla mysigt. Så vi har lite strandhanddukar, badkläder, fika. Bästa. Så första outfiten ska väl passa till att paddla kanot. Det är lite sportigt samtidigt som vi ska åka till en ö. Mm. Det är så varmt som... Kajaker också, va? Är det kajak? Ja, så ja. Kanot. Vad är skillnaden på kajak och kanot? Jo, det här lärde jag mig förra året. Jag får sitta en. Vad är det vi... Vad var det du ska göra med? Kanot är ju en paddel. Nej, kanot är en mycket smalare och svårare variant. Mm. Och det är en paddel så. Så. Ja. Exakt. Och en kanot är ju som att köra så här. Eller kajak är ju så. Mm-hmm. Så vi ska kajakera. Vi ska kajakera och det kommer bli jättemysigt. Yes! Alltså jag har ju bara valt en massa olika kläder som jag tyckte så fina ut i rätt storlek. Jag har aldrig bestämt vad någon tjej ska vara sig innan det här blir liksom... Ja, det ska bli spännande. Ja. Nu ska vi ut och paddla. Och man kanske blir lite varm och sådär. Så någonting sånt här lyftigt tänkte jag. Och så har jag sett den här, en jumpsuit. Och det tycker jag är riktigt snyggt, men Vilma brukar inte... Du, jag har inte sett dig i den någon gång, tror jag. Aldrig typ burit en jumpsuit. Det skulle kunna vara, eller jag tänkte att det skulle vara väldigt kul att se hur du klär en jumpsuit. Antagligen okay. Väldigt bra, för att du klär bra i allting du sätter på det. Den var jättefin. Eller ja, jag ska se den på. Och sen så tror jag, valde den här. Jag tänkte nu ska vi ut paddla. Lite så här, perfekt att ha till fikat. Kan vi inte bara göra någon sån grej så att du får på dig den så... Eller någonting. Kan vi såna här skills? Eller så bara kattar vi och så ser det ut. Vi hoppar då. Vad fan? Oh jävlar, vad snyggt. Tycker du? Ja, men det är ju så jävla snyggt. Om man nu får svära. Ja, alltså... Ja, jag är jätteförvånad. Jag tyckte den såg jättefin ut när du höll i den. Men ja. Jag trodde inte att den skulle vara så typ modern. På. När du upptäckt den här ny världen kommer du bara använda jumpsuit. Ja. A million people in the crowd but I only see your face in all the light. Alltså det är typ 25 grader. Oh, vi går runt i bikini, badbyxor. Chillat som galningar idag. Det är söndag och ja. Vi har bara gjort det man ska göra på söndagar helt enkelt. Men nu så tycker vi att det är extra mysigt att ha såna här riktiga söndagsmiddagar. Och på söndagsmiddagar så tänker jag att man kanske vill klä upp sig lite. Mm, inte bara. Det tänker du alltså. Eller räcker det här? Jag tycker det här är bra, men vi kör lite uppklätt då. Har du tänkt ut någon söndagsklädsel? Om jag har. Det är det enda, alltså jag kan tänka på något annat. Just det, jag glömde säga det första dagen, men jag har ju såklart en rabattkod till er. Med koden VILMA20 så får ni 20% rabatt. Gäller på allting förutom beauty och rea. Är du redo för detta? Mitt val. Oj, vad gulligt det ser ut. Det känns lite så här som temat på den här videon, somrigt. För det är fan sommar nu. Jag hittade dem här på hemsidan. De sådes inte som ett set, men de hade samma mönster. Så jag tänkte att det lär ju funka. Nämen! Det tror jag i alla fall. Vad genomtänkt! Annars får du skylla på mig om det inte är funkar. Är det byxor eller? Nej, det är en kjol. Det är en kjol tror jag det heter. Spännande. Jag gillar att du verkligen tänkt till med mönstret här. Mm. Ska vi byta om då? Kanske ta en dusch också, för vi är rätt Faktiskt, det är så varmt då. Jag har bara legat och chillat solen typ. Ja.
Så himla nice. Hoppas ni också hade fint hemma hos er. Jag ska byta om och sen laga en söndagsmiddag. Ja. Outfit. Jag gillar den. Dag två. Jag tycker också om den. Det är det fin. Jag hade typ nog haft den här toppen till ett par jeans. Mm. Eller typ den här till ett vitt linne istället. För det blev ja, det lite blev lite. Det är lite mycket. Det hade varit snyggare om du sa något annat. Det blev kanske lite... Den här för tjej. Mm. Jättefin. Och den här för tjej. Det håller jag verkligen med. Godkänt. Ja, men den är godkänt. Det känns inte obekvämt än med mina outfits. Nej, verkligen inte. Ska vi se till att göra det nästa. God morgon. Good morning. Har vi någon till vaken här? God morgon, älskling. Guten Morgen. Vet du vad? Nej. Jag väntar på mina kläder. Jag har bara myströja här på mig. Du går omkring naken nu. Jag går ut och dricker mig kaffe och väntar på kläderna då. Så. On my way då. Det känns konstigt att inte ta på sig kläderna än. Det är liksom en vanlig jobbdag. Det är ju då lite svalt här ute idag. Så jag tänker att vi börjar med den här. En sån som man brukar ha i soffor. Men det är lite trendigt att ha den på sig nu. Nej. Här har vi vad jag har valt ut. Somrigt och gött idag igen som temat. Idag har jag faktiskt valt till ett fint halsband. Och så örhängen. Wow. Ja. Men gud vad fina. Jag tänkte passa på dig hur bra som helst. Nej, så här är det valt eftersom att det är jobbdag för dig. Ja. Och du har lite viktiga grejer att göra och sådär. Så känner jag att det är, du ska liksom, du vill nog ha lite mer, du vill ha lite ordentlig kläder på dig. Kanske inte en klänning utan. Nej, nej. Lite så här, så ett par jeans. Snygga blå jeans. Ja. Väldigt fina skulle jag vilja säga. Är det två gula? Riktigt somrigt och gött. Ja, jag valde två stycken för att jag tänker om det blir kallt. Men nu känns det som att det kommer inte bli kallt idag. Men vad heter det? Det här är ju typ... jag håller den. Fan. Typ liknande jag hade igår, fast gul. Ja, men jag älskar faktiskt gul. Jag älskar ju den där typen av tröja också. Något annat kan man inte säga. Men du är inte besviken på mitt val än? Nej, verkligen inte. Frågan är om det är lite varmt med jeans, men i och för sig, vi ska vara inne. Det är lite varmt. Så. Alltså, du kan ju få byta byxor om det blir varmt. Ja, men tack jag har valt andra korta byxor. Smyckorna var alltså guld. Wow. Ja, de är guliga faktiskt. Du har helt rätt i det. De är inte silver. Wow, summer girl. Shit, vad snyggt det. Ja, det känns väldigt somrigt och perfekt för jobbdag. Men du kan ju anställa mig som din personal shopper nu kanske. Ja, det är faktiskt sjukt. Vad lyxigt att ha en pojkvän som kan styla en typ. Fan vad glad jag blir över att allting har passat så bra hittills. Ja, och jag brukar inte, alltså jag har jättesvårt att hitta jeans. Ja, det tror jag typ alla har. Alltså jeans är ju väldigt svårt. Har du svårt för jeans? Du ser väldigt skeptisk ut. Jag tycker du borde bli hennes nya personal shopper kanske. Du läser mina tankar här va? Mm. Ja. Nej, men det är faktiskt skitsnyggt. Bra till en jobbdag. Jag tog det här linnet. Jag kan tänka mig att det andra, jag kan tänka mig att den långare, men den är ju ser ut som den jag hade igår fast gul, så att den är ju säkert jättefin också. Men nu är det väldigt varmt så. Ja, det är extremt varmt. Ja. Men då är det dags för dig att jobba vidare nu. Ja, jag tänker det. Så möts vi upp med nästa outfit eller? Det gör vi. Yes. Hallå Vilma, du kan inte bara gå omkring i myskläder hela tiden. Jo. Nej. Det ser väldigt mysigt ut, men du kan inte ha sådana där kläder. Du har jag plockat fram till dig här. Du får välja. Är det är två klänningar. Ah. Och en tröja, för det blåser lite här idag. Ja, ah, jag märker det. Lite vindigt, så du kan få en lite varma tröja. Den här tycker jag gillar den här riktigt mycket. Är det en kofta? Jag vet inte vad det heter, men den tröja i alla fall, som är stickad. Jättefin. Det här är klänningar alltså. Mm. Oj, oh my god, du har satt. Då blir det den du får. Jag hade tänkt att fota lite idag. Ja, då kanske det. Jag kan använda båda klänningarna. Det är perfekt. Kan vi ta typ foton med den här uppe och den här en promenad ner till stranden? Eller? Sounds like a plan. Fasen! Okej, jag börjar mot på med den här klänningen då, så tar vi en promenad. Det känns ju som att jag ger dig presenter hela tiden. Jag tycker det är skitkul.
Men gör sånt här, så hjälper ni alla. Ja. Så här att Vilma är inne och byter om och fixar sig i ordning. Vi ska ha middag sen. Så jag ska också fixa mig i ordning. Men det är så här, hon tror jag kanske att hon fick välja egna kläder. Men jag har valt ut det här till henne. Hon får inte ha kläder som passar in till rätt grej vid rätt tillfälle hela tiden. Sen ska vi se hennes reaktion här. Åh, oh, vad fin du är. Gud, jag trodde du pratade med mamma. Nej men du är asvacker. Fina kläder. Men du har inte glömt vem det är som väljer din outfit, va? Det där är ju väldigt fint, men det är ändå jag som väljer. Nej men hallå älskling, vi ska på middag nu. Jag såg faktiskt de här färdigt, men jag var 100% att jag skulle ha dem till eftermiddagen. Vi ska liksom äta räkor och kräfter och dricka vin. Alltså de är jättefina, men... Ja, de är riktigt nice. De kommer ju undra lite vad... Men jag tänkte att, alltså jag kan inte vara snäll på det hela tiden, då blir det ingen underhållande detta. Alltså ändå roligt att du tänkte till lite så här. Du vet, youtuber, man måste tänka till, det måste vara underhållande. Och jag får inte ta typ, alltså jeansen och den här. Eller byxorna och ett linne. Nej. Nej, du båda. Ja. Du, tänk till alltså. Men du behöver ju inte ha typ skjorta och så ikväll. I så fall. Nej. Det vi hade tänkt i alla fall. Du tänkte att jag kommer... Det är fin middag. Det är inte vi har där. Det är galning. Snyggt, Vilma. Alltså, de kommer ju undra. Ja. Och så är ni så himla finklädda. Så är jag alltid klädd. Precis. Alltid. Vad tycker ni om Vilmas outfit som jag gav henne då? Lite mysig kanske för. Alltså ändå så här, ska jag haft hoodie och typ jeans, då hade det ju gått. Men nu är det double. Hej gumman. Ska vi på en liten promis? Vill du gå ut? Ja, du har redan. Du är kopplad här ute nu. Men vi ska ta på andra kopplet. Kom där. Upp med dig. Ja, upp med dig. Så. Ja, sitt. Eller vi. Så byter vi till det här. Älskling. Mm. Jag har ju fått klä mig själv idag. Ja. Vad hände här? Hittills? Ja. Okej. Jag tänkte gå ut med Jessie, men jag funderar om jag ska byta om till dina. Jag har faktiskt klänningen idag som jag även hade igår. Det blev lite favorit. Ah. Mm. Det är skitsnyggt. Hej Jessie. Hej gumman. Har vi? Färdigt paket, ut på Monixa. Oj, vita jeans, det är risky. Mm, men jag har inte sett dig i vita jeans. Nej, jag. Jag tänker det är så sommigt också. Det är rätt så baggy jeans. Ja, de ser väldigt stora ut på mig. Det ska bli kul att se om de passar dig. Jag trodde de var lite mindre, men vi får se. Ska du med på promenaden här? Åh jäklar, nu ska vi se. Ni kommer tro att jag går omkring samma kläder varje dag. Bara för att jag bara har svarta kläder typ. Ja. Men det gör jag inte. Förlåt om mina om du vill. Ja. Åh jävlar, det här var... De var ju snygga. Var det? Ja. De känns ovanliga. Jag har aldrig haft. Det känns lite så här trendigt nu att ha sådär pösiga jeans. Och så ett rosa linne. Oj, alltså. Såg jag ut så här? Jag har inte kollat mig i spegeln idag. Så. Jag tyckte det var... Så. Det där är ju riktigt nice ju. Det är inte, jag gillar det för att det känns lite mer så här. Det känns lite vågat typ. Ja. Fast du, det är inte riktigt så här det du skulle gå omkring och känna dig superbekväm kanske. Nej. Den här skulle du känna dig bekväm med, toppen. Ja. Men byxorna kanske lite så här. Alltså de är satans sköna. Det är ju det som är. Men det är lite så här avslappnat typ. Jag tyckte faktiskt att det var skitcoolt. Nej, fan vad kul. Vad glad jag blev. Jag lånade på. Snyggt.
dag 7. Jag är så imponerad över dig på de här dagarna. Alltså. Vi har en outfit kvar då. Mm. Men jäklar, 7 dagar, 7 outfits. Jag tycker det är svårt att bara få upp en outfit. Jag är imponerad. Jag är väldigt imponerad över hur positiv din respons har varit. Kanske inte ska gunga. Nej, det kanske är stört. Nej, men jag är imponerad över hur positiv respons har varit från din sida. Ja. Så det är kul. Du har sista outfiten. Sista outfiten, ställa sig kanske. Ja. Oj, är det... det känns som att det är... Är det en kjol? Nej! Jag vet alltså, inte vad man kallar stickad kjol kanske. Mysigt. Och sen så då en vit, vad heter detta? Blus, topp, typ. Ser det? Mm, så lite mysigare kjol, en lite finare. Killar ser såna här första gången. Har ni inte såna på killkläder? Nej, jag har ägen inte där. Nej, nej, men vi har inte såna. Okej, okay, men... då... Jag är sugen på att se hur det där ser ut på. Jag kan ju bara byta om här. Det är väl lika bra. Hur tänkte du att man skulle ha den då? Eller du kanske inte? Det vet inte jag. Men jag tror inte det här snöret ska gå ut mellan knapparna. Jo, det ska det kanske. Nej, men jag tycker den här ska in. Ja, den ska vara inne. Ja, jag tycker det. Sådär. Det är så nära att vara perfekt, men det är inte helt hundra än alltså. Nej. Jag kollar Sådär gillar jag. Ja, du kollar i fönstret då. Ja. Okej. Okay. Det där gillar jag. Det där är 5 av 5 macaroner. Oj, men det här var verkligen... Det är skitsnyggt. Ja, men när den är i där är det perfekt. Jag trodde inte de skulle matcha med varandra. Inte? Nej. Nej, jag tycker det är grymt, verkligen. Gud, det här var jättesöt. Så om ni har sett mig i riktigt snygga outfits de senaste dagarna, så är mannen, myten, legenden som står bakom det. Kan tacka mig. Nej, jag har bara haft lite tur. Så jag tänker faktiskt att vi avslutar den här videon här. Glöm inte, med koden Vilma20 får ni 20% rabatt. En lite annorlunda video, men jag hoppas ni uppskattar den. Tack så mycket älskling för hjälpen. Ingen fara, tack till alla som kollat. Glöm inte att prenumerera och gilla videon, så syns lämna vi en like nästa video. Puss och kram. Ha det bäst.